Hejsan allihopa och välkomna till avsnitt 6 av min julkalender som idag kommer handla om stadga. Att faktiskt få hunden att sitta stilla. För jag menar, nu är det ju faktiskt så att det är jul snart. Och nu så här runt jul så är det jättemånga människor som vill fotografera sina hundar. De vill ha fina julfoton och ja, hela den här grejen. Och för många är det busenkelt att faktiskt få sin hund att sitta stilla. Medan för andra så, ja, de får bara inte till det. Och jag tänkte att, ja, jag ger lite tips om hur man kan få hunden att sitta stilla när man då ska fotografera den. Och det första man kan tänka på, det är att vara i en miljö som är så fri ifrån störningar som möjligt. Och det man gör är att man sätter ner hunden och man låter hunden sitta där en väldigt kort stund. Följt av att man ganska snart då belönar hunden. Och när hunden kan en liten stund så förlänger man den här stunden då successivt. Och till slut kan hunden sitta där så länge som du vill att den ska sitta där. Och svårare än så här behöver det faktiskt inte vara. Men tänk som sagt på att vara i en miljö som är ganska fri från störningar till en början. Och också att tänka på att faktiskt belöna hunden när den gör det vi vill att den ska göra. Det vill säga att den sitter kvar. Och en sista sak som jag faktiskt också skulle vilja säga, det är att låt inte hunden sitta där för länge. För en hund som får sitta alldeles för länge tappar tålamodet och ja, det ska ju faktiskt vara roligt att göra saker tillsammans med dig. Och är det så att hunden tröttnar och ja, helt enkelt inte tycker att det här är kul längre, så kommer ju faktiskt det här inte gå lika bra nästa gång så att säga. Så ja, det var det jag hade att säga i den här videon. Jag hoppas ni gillade det här avsnittet och jag hoppas att ni kommer att kika även imorgon. Ha det bäst allihopa. Tusen tack för att ni har tittat. Hej då!